Var det slutsålt? Ja. Så. Nej, men det började väl när jag... Någon gång när jag var 12, tror jag. Närmare bestämt. 12-13, något sånt. Ja, ända sedan jag var väldigt liten så har jag ju gillat att spexa och ja. Så jag har ju märkt att folk tycker jag är jävligt rolig. Ja, men jag märkte rätt tidigt att folk tyckte jag var jävligt rolig. Och då, jag bestämde mig bara för att köra på det spåret liksom. Köra go all out liksom. Ja. Så att... nej, men alltså man blir bättre och bättre med åren, så är det ju. Och ja, jag tycker väl att jag har blivit... humorn har alltid funnits där. Men man får ju hjälpa till att locka fram den liksom. Ja, föräldrarna har ju alltid stöttat mig. Jo, alltså det händer ju att folk inte tycker man är speciellt rolig. Det händer ju. Men jag vet inte riktigt vad man... jag brukar ju tycka det är roligt i alla fall liksom. Så att, ja. Nej, det kan vara jävligt jobbigt. Jävligt jobbigt. Man står där på scenen och drar något skämt som man har suttit länge och slipat på och så är det helt tyst. Den tystnaden är... Ja, det var ju mina föräldrar och mina vänner och så som alltid har sagt att fan Karo, var du rolig. Och det är jag väl. Ja, nu måste jag in på scen. Hej! Ja, kära publik. Jag kan väl börja med att säga att jag är kannibal. Så hej gott folk. Hur kommer det sig att alla är så dumma i Kanada? Kanada. Vilken blomma trivs närmast telefonen? Vilken blomma trivs nära telefonen? Ringblomman. Bättre lite kattpiss i salongen än en kasspitt i kalsongen. Aretha Franklin ska börja tillverka stolar. Soulstolar. Okay. Varför flyger fåglarna söderut om vintern? För det är för långt att gå. Vad heter Robert Wells MC-gäng nu igen? Wells Angels. Vilken gitarrist är mest drogberoende? Chuck Berry. Det sägs ju att kvinnor bara kan göra 2 saker samtidigt. Men varför kan de då inte ha sex och huvudvärk samtidigt? Hur vet man att Gud var en kille egentligen? Ja, hade det varit en tjej så hade hon väl antagligen hetat Gudrun. Hur vet du att han var hur vet du att han var syslöjd? Nej, vänta lite. Hur vet du att han var slöjdlärare? Det sågs på honom.
restaurang. Man letar i gula sidorna. Doktorn, jag tror att jag är hund. Alltså, hur länge har du trott det då? Ända sedan jag var en liten valp. Hur vet man att det finns 7 miljarder bin i Sverige? Man har väl gjort stickprov. Vad säger dressingen när man öppnar kylskåpsdörren? Close the door, I'm dressing. Hej! Fy fan vad bra det gick. Det är helt, publiken var helt vilda var de. Ska jag svara? Hallå? Ja, det gick så jävla... Publiken var helt... De älskade mig. Ja, tack. Ja, nej, det gick jättebra. Men de filmar här. Ja, de filmar just nu när vi... Men, ja, jag ringer upp sen. Ja, nej men bra. Ja, hej. Ja, shit. Jag är taggad. Ja, det gick bra. Ja, jag är nöjd. Det gick som jag trodde liksom. Ja, bättre.